kommer jag få lite. Jag tänker bara fida dig. Honestly, du är gankad. Chains build revolutions. One link. Nej, jag levlar upp och klarar sig. Drop it. What is going on, guys? It's your boy Apple here, back here again with another video. Today we're gonna play some League of Legends. Smash! Just like always, don't forget to smash that like button and drop a comment down below. Don't drop a comment down below. Nobody's gonna do it anyways. Hampus, hör du det här när jag gör så här? Ja. Jag visste inte, så den ult jag tar, låter jag som den också? Eller är det bugg? Jag tror att det kanske är bugg. Fucking more, va? Ja. Det här var inget bra då. Det bara vi. Går det kommer shit, spring. Jag kommer. Är det fine eller? Tände i min också. Jag är 7-2. Gott hopp lov. Vem pratar om? Med mig. Kolla vad du skriver längre upp. En liten rörd mekanikon gondiana. Pokémon champion. Extra ordinary. Your dog should roll transgender. Transgender? Var kom det ifrån? The dog. Tänk att det var dina sista ord. The dog. Det blir Elias nej då. Säger det. Elias, kom igen. Kämpa. Jag dör. Vad är det där för? Och Ampusen vill igen. Ampus, jag bio, jag har popcorn också. Jag har popcorn. Jag har så här. Kör. Jag har popcorn. Jag har cola. Jag har cola så här. Elias, ska du vara med? Jag är med, jag chokar. Du chokar den. Jag chokar min öl. Jag är död. Du? Jag är död. Nej, jag är död. Det är hon. Kolla, kolla. Vänta, vänta, vänta. Nej. Nej. Det här var inte ett game. Vi är inte kört. Jag ska veta att vi inte kört. Did I support right? Kom Drake. Hej. Jag var hemma idag. Tränade på min dans. Är det bara när du vet det? Är det fler eller vad det är? Nej,
seeing TF getting cut. Glida hit. Ja, du bor ju där också. Så det gör det lättare. Det är easy för mig. Ah, det är bra, det är bra så exercise. Är det kill? Är det kill? Är det kill? Det är kill. Det är kill. Jag fick ingenting. Jo, jag fick. Kom igen, er då. Och boom. Slå han. Woo! Tack 300 guld i fickan, bror. Jag ska inte spendera det på mina hoes. I never settle for sex. The blood lust and it's just not enough. But that's the chain of command. And now we know. Såg du den där vården, eller? Tjaaa! Jag skickar tokan! Jag är på andra sidan av världen. Vänta, det är lugnt. Han är död, han är min. Jag behöver hjälp. Hjälp! Jag sa det, Reyes. Du sa det, Reyes! Jag trodde inte du skulle gå in. Oh my god, du sålde mig den. Hur mycket guld fick han? Han fick 300 guld extra, han fick 600 guld för det där. Jag kommer. Oh my god, det blev fjö. Dammit. Jag farmar då. Farmar min nu. Nej, det är min dis. Jag vill bara farma. Kolla här. Aj. Vlad står ju upp. Ja, jag vet. Han vägrar ligga ner. Han bara, ah! Man. Nej, det kommer inte. Du. Ja, jo. Är du med? Ja. Han är sned. Jag pushar du. Elias, kom då! Vänta. Jag sa ju vi kör! Han är död, eller? Jag tror du menar nu! Nej, jag sa aldrig nu. Nej, du sa vi kör! Då trodde du menar nu. Jaha, jag väntade på videon. Blitpusha. Det går inte att stoppa. Nej, ta. De är inte här, Alla är där uppe. De är mid nu, kör du. Tryck Q. Jag gör det. Tryck E på tornet. Ta den här. Även om du dör så är det värt. Ta den igen, alltså skjut på turret så det är skadat. Okej, ta den, springs! Han nöjde inte sig, Kör! Varför flashar han för? Vi ska ta han. Han är så cocky alltså. Ta han. Jag är här, kör bara. Ni måste köra nu. Jag vet. Oh, han är trap, va? Wow, alla missar skillshot. Han överlever inte, va? Hejdå. Drake. Nej, vi kan ta bara. Åh, nej! Kontesta. Men jag fan då? Vlad är inte en test. Oj, vad han gillar. Han healar jättemycket. Ta han. Det är värt. Easy. Botten. Vi har ingen botten, alltså. Nej, spring. Vänta, Elias, fortsätt. Hur många är där? Hela laget, utom ett kör. Alla är där. Det är så fucking bra det här. De får in skickade. Nej, men det. Ja, vi får fucking in. TP. Det är lugnt, det är fucking Nasus, vad ska du göra? Kolla, det är Nasus, vad ska du göra lite? XT, de får inte ens in hit. Vem vinner, jag eller Nasus? Han är fort. Vladimir, ja, han kommer. Hoppa. Du springer så snabbt jag fucking kan. Är det en blomma här eller vad är det? Hoppa, Vlad. Han får så mycket heal, det ska jag göra. Bra. Yumi. Kan jag smita härifrån? Nej, du måste ner. Nej, men vi ska backa väl? Nej, kör. Nej, de tar ju bär, annars vi kan inte backa. Fighta den. Ta bär,
Det smittar! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Skitnära. No fear, dude. No fear! Du fade smittar. Nej, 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 nej. Jag har skapat spänning. Jag visste exakt vad jag höll på. 40 HP. Det är spänning i vardagen. Jävlar, den har vårt tid. Burstaren, okej. Okay. Jag hjälper Hampus, jag hjälper dig med draken. Ja, gör det. Esho. Fitta, jag hann. Oh no, GG. Det enda vi har vunnit där. Kolla Yumi, kolla Gnosis. Ja, jag kan inte döda dig. Det hjälper från distans. Oj, vad han healar. Rakt eld. Ja, jag kommer dö, jag kan inte gå, jag kommer dö. Jag chillar. Hur låter den när man gör sådär? Såhär.